De har redan gjort en del och vi är väldigt glada för det ska sägas. Men givet hur extremt få och inte tillräckligt effektiva antivirala läkemedel vi har mot alla de virus som finns, så måste vi göra tillsammans mycket mer för att försätta oss i en bättre beredskap inför framtidens pandemier. Men du, hur kan man säga någonting om vilken typ av virusfamilj det kan vara som nästa pandemi kan komma ifrån? För du har ju varit här och haft en miniföreläsning om de olika familjerna. Är det just den här familjen ni tror att det kommer bli, coronavirusfamiljen? Ja, den rankas nog ganska högt om man ska förutspå vilket virus som kan orsaka nästa pandemi. För vi har haft både SARS, coronavirus 1 kan man säga. Vi hade MERS, coronavirus, i början av 2000-talet. Och nu har vi SARS, coronavirus 2. Så sannolikheten för att vi ska få ett SARS, coronavirus 3 är inte försumbar. Utan det är verkligen någonting vi behöver tänka in. Men vi har ju 22 olika familjer. Coronavirusfamiljen är bara en. Det finns 21 andra virusfamiljer som kan orsaka pandemier. Några av dem ligger lite högre upp på riskskalan kan man väl säga än andra. Paramyxovirusfamiljen är en sådan, picornavirusfamiljen är en annan, coronavirusfamiljen är också där uppe. Det låter ganska deppigt, men kan vi ha nytta av vad vi har lärt oss nu i hela världen när det gäller att bekämpa den här pandemin? Ja, jag hoppas ju det. Vi har ju pratat om de här sakerna under ett års tid. Jag har pratat om det här behovet av smittbromsande antivirala läkemedel. Jag vet att några andra kollegor runt om i Sverige och i andra länder också pratar om det. Så förhoppningsvis så är det här någonting vi kan sätta på agendan, diskutera, debattera. Mycket mer än vad vi till exempel hade diskuterat munskydd. Vi har pratat hur mycket som helst om munskydd, om det funkar eller inte. Men vi använder munskydd för att vi inte har någonting bättre att sätta emot tillsammans med social distansering. Men har vi nu lärt oss någonting om den här pandemin, så borde det vara att vi behöver fler och bättre smittbromsande antivirala läkemedel.